Det är klart för start. Lopp 6, V86-1, V55. Klart. Ett. Två. Kör. Nummer är väg i V86 inledningen, finalomgången i Dr. Chet B-tränarserie 2021. Till ledningen nummer 1 Bok Palema. Galopp direkt var över 6 Epur Simov, snabb från tillägg nummer 9 Prima Kaiser. Men det är ett Bok Palema som leder, utmanas av nummer 9 Prima Kaiser. Som kör till och tar över täten nu den första svängen. Kommer strax upp till 500 meter som passeras för med ett Bok Palemas del för... Diskvalificerad häst nummer 10, Dali Pagadi, Johan Untersteiner. Strax ledarskifte igen. Då nummer 1, Bok Palema, tar över täten återigen. Bok Palema passerade även 500 meter på 15,7. Längre ner i fältet som trea på innen, nummer 2, Harry Dynamit. Som första häst i andra spår, nummer 4, Justice Rhyme. Som andra utvändigt har nummer 7, Chili Jordan. Sedan som fyra på innen, nummer 3, Vasco de Gama. Samtidigt som vi varvar på 15,7. På gång längre ner via tredje spår, nummer 15, Sato. Längre ner i tredje utvändigt, 5, Amosir Levallo. Längre ner i andra spår hittar vi även nummer 11, Sunettan Palema. Längre ner på innen också 13, Souvenir Don Vän. Som följs av nummer 8, Rapid Online. Ett Bok Palema kommer till 1500 meter på 15,5. Nu via tredje spår, nummer 7, Chili Jordan. Längre ner i fältet finns också i andra spår nummer 12, Black in Black. Nummer 1, Bok Palema leder mitt i slutsvängen. Får nu utvändigt nummer 7, Chili Jordan. Mellan hästar 4, Justice Rhyme. Via tredje spår också nu även nummer 5, Amorcer Levallo. Strax inför upplopp, ett Bok Palema leder. 7, Chili Jordan finns utvändigt. Här kommer via tredje spår nummer 5, Amorcer Levallo. 5, Amorcer Levallo utmanar invändiga nummer 1, Bok Palema med 100 meter kvar till mål. Nummer 5, Amorcer Levallo, koppla greppet för Hanna Läderkorpi. 5, Amorcer Levallo.
Då har vi ordningsföljden klar ifrån lopp nummer 6. Här var nummer 5, Amor Sirlevallo och Hanna Läderkorpi. Tvåa blev nummer 1, Bok Palema, Kim Eriksson. Tre nummer 3, Vasco de Gama, Olof Thorsson. Ordningsföljd 5-1-3. Amor Sirlevallo är uppförd av Oj Levallo AB i Finland. Det är Holm Hästgården AB och KM Hästfarm i Holm AB som äger. Det är Hanna Läderkorpi som tränar och det var även hon som körde till seger. Lopp 6, Dr. Chattes B-tränarserie 2021. Finalomgången vinns av Amor Sirlevallo och Hanna Läderkorpi som tar hem en fet prisväck på 100 000 kronor detta lopp. Och Hanna slutar tvåa också i totalserien i årets serie. Stort grattis, Hanna. Tack så mycket. Det från sidan så såg det enkelt och bra ut sista biten, men berätta lite grann från början. Ja, han har ju varit lite, eller han är ju väldigt klurig hela hästen, svårt att veta hur han är. Och, ja, jag tyckte väl inte han kanske kändes som bäst idag, men han är ju verkligen en löphäst och ja, han går ju, gör ju verkligen sitt lopp varje gång han startar. Det är ju 100 000 i det här loppet. Hur stort är det här loppet för dig att vinna? Nej, jag hade faktiskt, jag hade egentligen ingen bra häst att starta för den denna och jag hade bestämt att han skulle få pausa. Men vi fick träna istället och starta, så nej, det är viktigt såklart. Ja, ja, det var bra betalt i alla fall. Du blir tvåa i årets serie, du har startat flittigt på Åby, dessa lopperna. Vad betyder den för B-tränarna att ha sådana här lopp? Jo, det är klart det betyder mycket. Det är ju, ja, nu har jag ju ändå, tycker jag, vettiga hästar och så, men det är ju ganska tufft att möta de där proffstränarna från västkusten varje gång. Ja, du får stort grattis och god jul. Tack så mycket, god jul.